vi tillbaka med ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Och den här gången ska vi inte ha en vanlig provkörning. Vi ska däremot få testa på iskörning på en frusen sjö här i Åre. Och vi har med oss två väldigt roliga bilar som ni kan se här lite bakom mig. Nämligen dels en Porsche Panamera 4 och en Volkswagen Golf R som vi ska testa på den här frusna sjön. Och som ni kan ha listat ut så gör vi det här i samarbete med ett företag som heter Car Events. Och Car Events det drivs av ett antal mycket erfarna instruktörer. Så vi tänker passa på att ställa några frågor. Hur lyckas man som bäst med sin iskörning? Och försöka få lite tips och tricks samtidigt som vi lär oss lite om iskörning själva. Och med dessa ord så säger vi häng med oss när vi på Car Explorers testar på iskörning. Innan vi går vidare med dagens iskörning tänkte vi passa på att säga, är det så att ni tycker att det här ser väldigt kul ut och skulle vilja testa på det själva? Ja, då har vi samlat all information och länkar till just Car Events där ni själva kan läsa mer om just iskörningseventen som Car Events anordnar och hur det går till och vad som ingår etc. etc. Så titta gärna i videobeskrivningen för länkar till det materialet. Vi justerar längsled på stolen. Det vill säga att jag trycker hårt på bromspedalen, inte ett rakben utan svag böjning på knät, fortfarande kraft på benet. Upp med ryggstödet så att man verkligen, när man bromsar till, att man verkligen har kontakt hela tiden med skulderna. När man kör, att man verkligen sitter fast. Dra åt sig ratten så mycket som egentligen som det bara går. Det gör ju också att när jag bromsar mig fast allt vad jag kan i sätet ska jag med lätthet kunna vika över båda händerna så här utan att släppa skulderna. Det gör att hur än jag har händerna på ratten och styr så får jag aldrig en rak arm. Håller jag händerna här, svag böjning så jag inte ska behöva sträcka mig efter ratten. Sätet, det ska vara så långt ner som det bara går. Men tittar man rakt in i ratten då får man självklart höja upp sätet. Men det behöver man sällan. Händerna 2/4. Basposition. Sen får man självklart när man åker på lite sladd kan man kanske göra en liten justering. That's all. Kör. Så här går det. Får vi sladd här. Bygger vi upp en förställ. Bromsa till. Låter bilen rotera. Rör ingen pedal. Nu kan ni börja gasa. Gasar ni. Håller händerna 2/4 på ratten. Gör en rak acceleration här. Släpper upp. Bromsar till. Styr vänster. Släpper upp bromsen. Vänta. Och sen kan man möta till lite grann på gasen. Och få det här i sammanhängande hela tiden. Extremt mycket när du kör en sån här bil handlar om viktförflyttning. Nu så är bilen så här. Eller hur? Ja. När jag sticker nu sätter man sig bak. Så här överdrivet. Då sätter ju bilen sig i acceleration. Sen när jag slutar accelerera och bara cruisar så här igen. Sen när jag gör ett gasavsläpp ställer han sig på snoken. Och så gör jag en broms. Då ställer han sig så här på snoken. Överdrivet. Ja. Alltså för att bara visa. Ja. Så weight transfer, load change är helt avgörande grundkunskap för att behärska bilen på diffust underlag. För det här är ett diffust underlag. Så att när du sätter igång en rörelse i bilen så gör du ju det genom att jobba med vikten i bilen. Så jag släpper efterstyr, gasar, släpper efterstyr, gasar, bygger fart, släpper efterstyr. Så jag leker med bilen hela tiden. Parerar, gasar, släpper, styr, släpper, styr, släpper. Jag gör ingenting. Ni märker att farten bara försvinner. Fast jag behåller ju sladd från vänster till höger därför att jag har ju en kraft uppbyggd i bilen. Är ni med?
Så där satte jag igång en kraft och sen räddade jag ut den. Men att i det läget så måste jag titta långt fram. Mitt i vrakan. Släpper, styr. Slutar jag styra så händer det här. Är ni med? Ja. Nu tappar jag bilen. För jag slutade jobba med bilen. Och då bara försvinner ju traction. Därför att när jag styr, börjar rotera bilen och inte försöker jobba med bilen, exempelvis tittar på ett problem. För jag ser, jädrar, nu kommer jag nära vallen. Och så tittar jag på vallen hellre än att styra emot och försöka jobba bilen tillbaka in i kontroll. Så att leken, det är det vi försöker få fram. Leken hos deltagarna att vilja liksom att vilja ha kontroll på bilen med hjälp av gaspådrag, gas och släpp, gaspådrag, gas och släpp. På det här sättet jobbar vi. Så märker ni nu? Nu har jag ju en helt symmetrisk slalombana. Jag skulle kunna ha den uppställd på 20 meter. Gas, släpp, gas, släpp, gas, släpp. Märker ni det? Ja. Nu är jag väldigt tydlig med mina gaspådrag. Jag bygger inte någon mer fart, du märker det. Jag har ju samma fart hela tiden. Men jag hela tiden parerar ju sladden genom att styra mot, släppa efter. Så att jag har den här viktförflyttningen. Känner ni det? Ja. Och hitta den här leken, hitta den här balansen mellan greppet och det du behöver göra som förare av bilen. Vad säger du, Daniel? Big boys, big toys. Exakt. Porschen är svårslagen. Ja. Nu ska vi hoppa in och sladda lite till. Gasa, släpp. Vänta, gasa. På det här sättet så hittar jag en linje och så jobbar jag med bilens vikt på det här sättet. Släpp, gasa. Släpp, vänta, gasa. Märker ni? Så jag leker ju med bilens vikt och bilens kraft. Men nu bygger jag ju fart, märker ni det? Måste jag ju vänta. Men nu kommer ju en tvärsväng här. Gasa, försiktigt, gasa mer, rakt, släpp, broms, gasa. Jag har inte kört den här slingan förut så jag vet inte hur det ser ut, men man får ju ta lite försiktigt. På det här sättet nu, vänta, gasa. På det här sättet så när jag leker med viktförflyttningen så har jag hela tiden koll på framvagnen. Här svänger det till sig nu. Måste ju få ner farten. Vänta, gasa. På det här sättet gasa, vänta, gasa. Så här ser ni att jag styr med ratten, ja. Men jag styr jättemycket med gasen och vikten i bilen. Ja. Det var ju svårt. Nej, exakt, det är skitenkelt. Dags att ta en spin, eller? Då kör vi.
Jag vet inte vad ska jag säga faktiskt. Så kan man summera det här söndag. Men ja, drömmarna uppfylls ibland. Barndomsdrömmarna uppfylls. Det är, vad ska jag säga, big boys, big toys. Vi har en jätte big toy här. Vi har en isbana bara för oss. Med 2 stycken jätteduktiga instruktörer. Ja, kan man väl säga summera det att man lever Top Gear-livet. Som vi som små tonåringar har drömt om. Verkligen. Säger du, Annie? Ja, men jag tycker att det sammanfattar det extremt bra. Det lever drömmen. Ja, verkligen. Tidigare fick vi sladda med en Golf R, vilket var hur roligt som helst. Och nu fick vi en Porsche Panamera. Vad kan man säga? Det är inte lätt att köra på isen, och det har vi märkt själva. Men det är sjukt roligt och det är jättebra erfarenhet. Och man kan ha nytta på vanliga vägar om någonting händer när det inte ska hända. Så det är inte bara för rolighets skull. Det är jätteroligt. Men det är också ger en färdighet som kan användas i verkliga livet. Ja. Nej, men exakt, man lär sig om sin egna körning och man förbättrar sin egna körning genom just sådana här aktiviteter. Och man vet hur bilen beter sig i olika situationer. Och när du får en sladd när den snurrar runt. Och du vet ju hur kan man parera bilen. Halkbana fast på en mycket mer avancerad nivå och mycket mer rolig. Rekommenderas starkt till alla som inte provat. Vi hade inte provat det här tidigare. Och jag skulle nästan säga att jag ångrar att jag inte gjort det tidigare. Helt ärligt. För det här verkligen var extremt lärorikt och extremt kul. Ja. Jag tror verkligen att vi kommer försöka köra mer av sånt. För det är jätteroligt. Och jätteroligt som du säger. Ja. Tack från oss. Nu ska vi sladda vidare.